Jag såg det, 11 stycken grönmotorer i vinter, fyrtaktar. Knoves. Okay. Lätt. Inga Precis, han flyger fint. Ja,
skiter på sig som fan. Va? Ja, nej, den är väldigt bra i vingarna. Den är snygg, den är jättesnygg. Säljer den inte på öran, kaffe och bull? Byta skruven. Där ligger den. Ja. Gott att vända av. Ah! Lägg av!
Nej, jag tänkte gå runt.